Klubb 33 Revival. Vad är det? Jo, det är en återresa till de underbara tider och platser som vi upplevde på våra första resor till solen. Klubb 33 Revival. Ja, nu gör vi det igen. Vi samlar ihop hela gamla gänget som var med för 30, 40, 50 år sedan och drar till Mallorca. Som var med då och bjöd på den här underbara känslan vid poolen, på beachparty och på kvällsfesterna. Ja, ni vet, syndiga Mallorca och ja, underbara sångsalongen och ni vet, häng med på party för hela slanten. Den 28, 29 och 30 september, då blir det Club 33 Revival på Mallis. All information finns på Facebook. Ja, vi har en egen grupp. Facebookgruppen Club 33 Revival. Där ser ni rubbet som ni behöver veta. Men ni bokar hotell och resa alldeles själva. Och så ses vi på Club 33 Revivals välkomstparty den 28 september. Någonstans, Alice. Jag vet ni kommer, har ni färdig vän och kom till oss.